Jag är lite sen. Eddrosin i fall, jättesent igår kväll, så jag är inte super 3 timmar. Vi har lite problem just nu av själv. Men i alla fall, vad kul som har kommit. Det är inte så konstigt, ni har ju sänkt kraven. Jo, i alla fall. Idag är polisens dag, vilket innebär att ni kommer spendera hela dagen här med mig, Karin. Som ska berätta för er om världens bästa yrke och vad det innebär. Så, varför vill man bli polis? Där är pistolen. Visserligen så hörde jag till uniformen, men det var ju en retorisk fråga, så... Får man skjuta folk, eller? Alltså... Kan man få skjuta folk? Alltså nej, det tror jag inte. I alla fall, varför vill man bli polis? Jo, man får träffa nya människor, man får hjälpa folk, man får stoppa brottslingar, lösa brott och vara del av något större helt enkelt. Dessutom får man väldigt, väldigt bra betalt för det. Fast det säger ju inte lönestatistiken. Vi försöker även värva nya människor från förorten som ger polisen mer mångfald. Förortskungar. Vadå förort? Nu förstår jag ingenting. Nu får du faktiskt rita upp bilder här så jag hänger med lite mer. Ja. Du gamla, du fria, du smällfeta ko. Du tysta vid en pussarplats. Jag vill inte leva i nord. Jag vill leva, jag vill dö i torg. Nu jävla, jag blir orolig. Vitamin well, du vet. Kjellström är en fucking horunge, förstår du? Jävlar. Vad fan gör du? Utvisad. Utvisad. Rött kort. Utvisad. Skoda. Gult kort. Audi. Gult kort. Volvo. Fin. Fin, Volvo. Fin. Idag ska vi alltså intervjua Zlatan för att se hur han har haft det första dagen på jobbet. Hej Zlatan! Hur är känslan nu när du har bytt karriär och blivit polis? Det är mycket bra, mycket bra. Mina bollar är runda. Jag jobbar för svenska folket ju. De ville ha någon som kom från förorten som en kung. Man kan säga att jag kom, jag såg och jag segrade. Som en våldtäktsman gör i Sverige. Men det är mycket poliser som slutar i landet. Och det har att göra med de dåliga avtalen. Har du någonting att säga om det? Jag ska göra mitt bästa ju. Jag menar min lön är något jag spelat mig till. Man kan lira boll och man kan lira FIFA, men att spela polis, det är inga problem. Det är inga problem. Jag menar jag har jagat spelare hela mitt liv. De är också kriminella. Men Zlatan, 2,4 miljoner kronor i veckan när dina kollegor inte tjänar 24 000 i månaden. Är det verkligen rätt? De har Zlatan. Ja, det tycker du, ja. Vi tar in inrikesminister Anders Ygeman. Hej Anders, välkommen. Du är ju inrikesminister och har valt att satsa på mångfald bland polisen. Men Zlatan, är det verkligen rätt metod? Ja, vi tycker det är en jättebra värvning. Zlatan har ju jättestor näsa för... Eller jag menar, vi behöver ju fler grabbar från förorten, eller hur?
Men Anders, 10 000 polislöner för Zlatan. Vad säger du? Ja, det är ju någonting vi har diskuterat väldigt mycket. Fan vad du luktar illa. Du luktar illa. Ja, men Zlatan, ditt klädesmärke. Polisen ska ju börja använda det nu. Har du någonting att säga om det då? Azeta. Alltså. Men Anders Ygeman, det här kommer ju kosta polismyndigheten 250 miljoner kronor. Det är halva er årsbudget. Borde ni inte satsa på fler poliser? Eller vad säger du, Anders Ygeman? Det är jag som är kaptenen nu. Det är jag. Jag är kaptenen nu. Zlatan, kaptenen. Zlatan! Så nu är han min chef? Är du seriös? Han är inte ens den minst kompetenta. Jag menar alltså, cheferna gör jättemycket svåra arbete. Alltså, liksom, alltså, de gör saker som inte ens jag skulle kunna klara personligen. Och de är jättebra. Och... i alla fall, polischeferna. Jo, de gör som sagt jättemycket svåra. De är inte enbart ute på fälten, de är även liksom... Alla bagar barn, bullfest hela dagen. Vete mjöl från livets grön. Varsågod din kommentar. Oj, ja. Tack då. Jag sa varm choklad, men inte så varm choklad. Förlåt, kommissarie Karlsson. Ingen skada skedd, inspektör Isaksson, men du som vill stiga i graderna borde veta att en polischefs viktigaste verktyg är tungan. Snackar man slickar röv? Nu snackar inte jag om någon sån skinkryttaraktivitet, utan jag menar slicka vaniljkräm. Du får gärna utveckla det där. Absolut. Polisen har gjort en stor omorganisation där jag och hundratals andra chefer har nya arbetsuppgifter. Till exempel ska jag utvärdera polismyndighetens kafeteriautbud och jag behöver din hjälp. Kommissarie Karlsson, jag har jobbat i månader med att sätta dit den här prästen. Du är bortkopplad från Jesusbögfallet. Chefen! Det är bankrånor på Åsgatan! Ser du inte att vi är upptagna? Jesus. Negrer i all ära, men delikat och har delikata bollar. Jag måste bara säga att... Jag vet. Man säger inte negerbollar längre, men ingen har som helst problem att jag kallar pepparkaksgubben hotentott. Kommissarie Karlsson, vi har faktiskt polisbrist här i Sverige. Bara i år så har tre poliser slutat varje dag i landet. Det drabbar även oss. Lars har slutat. Anna har slutat. Herr Nilsson har slutat. Fast helt ärligt. Skönt att den där Herr Nilsson slutade. Apa jävel. Chefen! Yxmördare på Trotsgatan! Vi håller på med en viktig grej! Alltså, borde vi inte göra mer än att bara sitta och fika? Vi fikar inte. Vi inspekterar fikabrödet. Vi har en hel del outredda brott. Vi har en hel del outredda bakelser. Chefen! AIDS-smittade pedofiler på förskolan Gullvivan. Men driver du eller? Vi... Har du hört talas om att knacka? Vad är det för fel på honom? Han jobbar till skillnad från dig. Nu blir det andra bullar. Var det någon som sa bullar? Jag är bagaren. Jag gillar att baka. Bengtsson var chef för Riksmordkommissionen. Efter omorganisationen är han polismyndighetens bagare. Har du sett någon så jävla goda bullar någon gång? Är det här min karriärsteg eller? Chefen! Men vad? Nu får det vara nog! Nu jävlar! Bullfest hela dagen.
Du kan klara av det här. Du är stark. Så, hur ser en vanlig dag ut på jobbet då, kan man tänka sig? Ja, jag vet Karin. Jag vet vad ni gör. Alltså, det var en retorisk fråga ännu en gång. Men vad i hela helvete är en retorisk fråga för något då? Alltså... Har du med fläck? Va? Vad har det med saken att göra? Men det är ju så. Vadå är så? Ni kvinnor är griniga hela jävla tiden. Om det är mensen kommer då jävla, då blir andra bullar helt plötsligt. Men alltså, man kan ju ha en dålig dag. Det behöver ju inte ha med det att göra. Men vad helvete, ni vill inte ens knulla när ni får mens. Vem fan vill inte knulla när man får mens? Man kanske inte känner för det. Har du tänkt på det eller? Men varför fan går ni kvinnor runt och så jävla lättklädda hela tiden och retar oss män, va? Men du står ju bara där. Vad gör ni åt sånt här? Alltså, de som är högre upp jobbar på en lösning. Jaha, vad är det då? Jo, de liksom låter folk gå på catwalks och ha på sig sopsäckar. För i helvete, Lundberg. Bort för signal för en gångs skull. Helvete. Hej och välkomna tillbaka till Fröken Våldtäkt. Ja. Det är olidligt spännande nu när vi har bara våra tre finalister som är kvar. Ja, precis, det här är vår nya anti-våldtäktskampanj som polisen har startat. Och vi försöker göra det så att folk blir mindre våldtagna. Och det här är en kampanj som vi kommer börja med i vinter nu. Ja, glöm inte den här resan. Just det, precis. Vinnarna får åka till Bangkok med vår polischef Dan Eliasson och göra en bröstförminskning. Ja, det senaste delmomentet var ju ganska svårt för våra deltagare. Då skulle de säga nej på en Silja Line-kryssning. Det gick ju helt enkelt inte. Nej. Nej, det går ju inte. Nej, det blev en riktig våldtäktsmassaker där. Ja. Tur att det bara var i sensatt. Fy fan, så är jag. Jag och här är finalmomentet. Det är ju då att kvinnor ska ha en aftonklädsel som ser till att det hindrar våldtäkt. Så ja, låt oss titta då. Och här kommer den första deltagaren in. Ja. Slampa. Ja, fick lampa på huvudet. Det är väl jävligt konstigt. Ja, konstigt. Det är jävligt. Men det är mer brösten jag tänker på. Alltså, den här kommer ju spricka ut genom joggingtröjan. De kommer vara omöjligt att inte röra vid dem. Alltså, jag tänker mer på hennes maskulina drag där. Jag tror det kan, vet du, trycka bort väldigt många tapsare. Nej, det är rätt rätt slampa. Det var rätt. Och nu kommer vår nästa deltagare. Ja, shit. Alltså där, hon ser ju riktigt sliten ut. Alltså det här tror jag svenska folk har svårt att gå igång. Ja, alltså. Jag blir ju lite kåt när jag ser det. Och jag menar, hon kollar ju rakt in i mina ögon. Ja, hon kollar ju rakt in i mina ögon. Och vi är ju av med, vill säga. Och jag menar, jag är villig att ligga med henne när jag har min batong. Vill inte. Vill verkligen inte. Alltså min batong är ju kuken då, menar jag. Hur jag vill ligga med henne. Det är min planingsmodell då bara. Och här kommer nästa deltagare. Oj! Just det här är någonting riktigt speciellt. Ah, helt kul! Det är plast överallt. Det visar ingen hud. Ingenting här. Det är kul! Gud vad hon är osexig. Jag tror verkligen det här kan vara vår vinnare. Det här är vinnaren för här. Vänta. Vad är det domaren säger? Vadå? De har röstat på henne. Det är jag vunnit. Det är en. Domaren kommer ut nu och krönar henne. Det är underbart. Det här är vad vi har väntat på Sverige. Gott folk, Sverige. Det här är våra framtida framtida våldtäkt. Det är otroligt. Det är så här ni måste klä er. Alltså, vad fan gör jag här? Vet ni vad? Skriv under här så kan idioter som ni också få bli poliser. Men jag slutar. Jävlar ska du bli polis om. Vi ses, adjö farväl. Godnatt, sov gott min vän. Var glad som jag, för allt känns bra.